Jag såg inte att vi har mer exempel här. Ska vi läsa? En liksidig triangel är höjden 12. Så om vi kan skriva där 12. Vi ska ta en annan penna. Ja, då tar vi svart. 12 där. Vi kallar centimeter där. Så. Beräkna arean. Så om det är liksidig så kan det vara x där, kan vara x där. Och kan vara x hela den där. Men här är det 0,5x. Det går bra att göra det. Men det är lite svårare att hantera 0,5 än att säga att vi har 2 där. Vi har 2 där och vi har 2 där. Då blir det den här delen är bara x. Den är bara x. Då kan vi klara. Pythagoras säger så här. X upphöjt till 2 är därmed 12 upphöjt till 2 är lika med 2x. Eller tvärtom. Vi gör tvärtom. Upphöjt till 2. Vi gör tvärtom. Då har jag 2 upphöjt till 2 är 4. X upphöjt till 2 är lika med 144. Där är det med x upphöjt till 2. Och sen subtraherar vi med x upphöjt till 2. Och det gör vi här också. Då har vi 3x upphöjt till 2 är lika med. Den här blir 0. Har vi 144. Dividerar vi med 3. Dividerar vi med 3. Så har vi x upphöjt till 2 är lika med. Vad blir det? Tolv är 4. Sen har vi 2 där. 24 är 6. 46. Nej. 48. 48. Mm. Då har vi den då. X upphöjt till roten. Då tar vi roten ur till båda. Så har vi x är lika med roten ur 48. Arean i en triangel är basen. Multiplicerar med höjden, dividerar med 2. Basen är 2x. Höjden är 12. Dividerar med 2. Och har vi x är roten ur 48. Dividerar med 12. Jag multiplicerar med 12. Inte minus, det är 12. Jag multiplicerar. Så har vi dividerat med 2. Så har vi 12 roten ur 48. Och om vi ska titta på min räknare då. 12 roten ur 48. Så får vi 83,13. Så det här är ungefär. Arean är ungefär. Ungefär 83 kvadratcentimeter. Så vi tittar på nästa exempel här. Jag har förberett också. En rättvinklig triangel är hypotenusen 2 cm längre än den längsta kateten. Vi kallar den här som är x. Och hypotenusen ska vara 2 cm längre. Som i sin tur är 2 cm längre än den kortaste. Så den här är x minus 2. Det går också. Ja, jag skulle leka tankarna att göra så här. Kopiera hit. Och gör vi en annan. Så har vi här. Kommer det igen. Den där kommer hela tiden. Okej. Eller kan vi göra. Den här är x. Så det måste vara x plus 2. Den här måste vara x plus 4. Därför att den kortaste måste vara x. Och den här längsta kateten måste vara 2 cm längre. Och hypotenusan är 2 cm längre än den längsta. Ja, ska vi titta om vi får exakt samma svar. Om vi använder den här. Bestämt triangelsidor. Okej, ska vi titta.
Så har vi x multiplicerat med x minus, förlåt. Det var fel. X upphöjt till 2 adderat med x plus minus 2 i kvadrat är lika med x plus 2 i kvadrat. Så har vi x upphöjt till 2 plus kvadreringsreglerna x upphöjt till 2 minus 4x plus 4 är lika med kvadreringsregler också x upphöjt till 2 plus 2x, nej 4x, förlåt. 2 gånger 2x. Samlar vi alla så att det blir här 0, så har vi minus x upphöjt till 2 minus 4x minus 4. Alltså minus x upphöjt till 2 minus 4x minus 4. Så har vi, den blir 0. Den här blir 0 också. Allihopa den här blir 0. Så har vi bara nu x upphöjt till 2 minus 8x är lika med 0. Då har vi, om vi faktoriserar den, så har vi x minus 8. Och x utanför, därför vi har gemensam faktor som är x. Då har vi x sub 1 är 0, men det behöver vi inte ta den. Så har vi x är lika med 8. Den här skulle vara 8, den här skulle vara 6 och den skulle vara 10. Ska vi titta på den andra? Om vi får exakt samma, så har vi x upphöjt till 2 plus x plus 2 i kvadrat är lika med x plus 4 i kvadrat. Kvadreringsreglerna igen. X upphöjt till 2 adderade med 4x adderade med 4 är lika med x upphöjt till 2 adderade med 8x 2 gånger. 4x är 8x och sen har vi 16. Om vi samlar alla så att det blir minus på höger sida, så har vi negativ x upphöjt till 2 minus 8x minus 16. Så att den här blir 0, så har vi bara x upphöjt till 2. Negativ 8x är där med 4x, så har vi negativ 4x. Negativ 16 är där med 4, så har vi negativ 8. Är lika med 0. PQ-formel säger så här. X är lika med negativ 4. Dividera med 2. Plus minus roten ur. Negativ 4 dividera med 2 i kvadrat. Minus negativ 8. Så har vi 2 plus minus roten ur. Har vi 4 plus 9 plus 8. Så har vi 12. 2 plus minus roten ur 12. Jag tror jag har gjort någonting fel där. Nu ser jag vad jag har gjort för fel. Ursäkta mig. Den här ska vara 12. Varför det? 16 minus 4 är inte 8. Negativ 16 adderat med 4 är inte 8. Det är negativ 12. Nu har vi där nu. Så den här är också fel. Då har vi 12 där. Då har vi 16 där. Så har vi 2 plus minus 4. Så har vi x där. Vi har 2x som är negativ 2 och en som är 6. Men den här som vi ska ta. Så om det här är 6, den här måste vara 8, den måste vara 10. Det är exakt samma. Vi fick exakt samma.